Idag då ska vi göra något riktigt kul. Vi ska köra klassiskt mete med vadå? Saker man kan köpa på en helt vanlig mataffär och se om fiskarna vill äta det. Vi har alltså gått in på den lokala ICA-butiken för att plocka ihop saker som vi tycker är gott. Och vi är jättenyfikna på om fiskarna kommer tycka det här är gott. Vi har hittat lite korv, vi har hittat lite ost. Och sen ska vi se om fiskarna vill vara nyttiga och äta lite ärtor. Vi är så nyfikna på att se om det här faktiskt kommer funka. Vi har valt att fiska en å där vi vet att det finns många arter, så att det är större chans att någonting nappar på den här maten som vi nu har köpt. Och det är dags nu att rigga upp, och jag har ingen aning vad man ska börja med. Men nu får du packa upp här, Sara, för jag börjar bli fiskesugen här nu. Men vad vill ni ha? Jag vet vad jag ska ha. Vad vill du ha då? Grillkorven tror jag på. Grillkorven. Vilken fisk vill inte ha en ost liksom? Alltså då tar väl jag den svåra biten och kör med ärtor, för att vem gillar inte ärtor egentligen, eller? Ingen. Jo, jag älskar faktiskt ärtor, och jag tror att mörten kommer gilla ärtor. Det är modigt, Sara. Ja. Det är riktigt modigt. Ja. Nej, jag är ju hungrig nu. Jag kommer äta upp alla de här ostarna innan vi ens hinner fiska med dem. Det är jobbigare att öppna såna här grejer än att plocka ut en mask ur en maskburk, alltså. Hoppas det är värt det. Riggade och klara. Korv, ost och ärta. Skriv i kommentarerna vilken ni tror på kommer hugga först. Om den ens kommer hugga, det vet vi inte. Ärtan! Ja, nu kör vi. Det plaskar faktiskt fisk där. Jag sa ju det. Ja, det här det känns bra det här. Okej, jag själv hejar ju på team ost här då, givetvis. Det är bara slänga i Hanna. Oj, så det var mört det var där. Och så, det var något på mitt flöte tror jag. Nej. Men det ser ut som att det härjade till. Kolla på min. Det var något där, såg du? Vänta, där är min. Kolla min. Vänta, är min borta nu? Ja, är borta. Oh! Är borta, Hanna. Nej. Den kommer upp igen. Nej, har den ätit någon? Ja, man brax där som sultade på kärven tror jag. Alltså, kolla om kärven är kvar då. Borta! Det var någon som åt en korv. Men Hanna, då får du göra igen ju. Ja. Nej, jag har fisk, jag har på ärtan. Jag har på ärtan. Jag har på ärtan. Jag har på ärtan. Oj, nej, min ost är borta med. Åh! Alltså min ärta vann ju. Alltså nej. Det här var ju så sjukt, för först fick Hanna hugg. Ja. Och sen fick du en fisk och sen fick jag också hugg. Kolla, det är en färna. Nej, mört. Oj, det är en mört. Det är en mört. En ärtmört. Vad fin den var! Alltså team ärtor 1-0 mot varandra. Alltså gud, det här blev ju helt plötsligt tävling. Vi tävlar inte mot varandra, det är liksom maten som tävlar. Men sjukt kul! Alltså... Fin mört ju. Snyggt jobbat, Sara. Ja, sjukt ju. En ärtmört har jag aldrig sett innan. Det är första gången faktiskt. Det är nyårs kanske. Den bara käka upp den. Sluka totalt. Det är bra för den, det är nyttigt. Det behöver den. Egentligen så ledde ju jag först för att han tog min korv. Så jag var tvungen att ta en ny, så nu snabbt ut igen. Så tror jag att min korv försvinner här snart igen. Ditt flöte guppar lite nu. Ja, det börjar hända grejer. Och jag blir av med min ost med. Det är bara att rigga på en ny babygrisbäll och sen bara kasta ut igen. Så mitt flöte går ju jättekonstigt. Kolla nu då. De drar i flötet. Kom igen under helt då. Snabb och intensiv huggperiod. Men det var ingen mer här. Det var bara en mört som ville ha en ärta. Så vi åker vidare nu till ett annat ställe som ligger lite längre bort här i ån. Och hoppas att det är mer andra fiskarter där. Eller så är det bara betet som är dåligt. Det vet vi inte än så länge. Men så är det ut så ärtan som är bra. Ja, det kan vara ärtan som är bra. Osten som inte är bra liksom. Det är sånt vi får utforska här. Framme vid ställe nummer 2. Och här är det sump. Och vi har bara boots på oss idag. Så att ni vet redan vem som kommer i blöt. Det är liksom inget vi ens behöver säga. Det här kommer inte gå bra. Och nej, jag är redan sur känner jag. Byxkanten här. Lyssna. Det är sump. Som vanligt. Vad har du lurat in oss i, Edvin? Jag vet inte, Hanna. Något konstigt här. Alltså jag har typ mjölksyra i benen. Det låter som att någon inte är van vid att gå i sumpen alltså. Mjölksyra i benen har Sara nu. Alltså nu börjar det bli rätt sumpigt här. Ändå är det du som kommer ramla, Edvin, och inte vi. Kämpa, Hanna. Det var riktigt jobbigt. Kul! Här kommer ärtan leverera. Min korv kommer leverera. Jag känner det på mig. Hanna, det blir lite pinsamt om din korv inte levererar. För det skulle jag välja först. Men den kommer leverera. Nu ska Baby Bell få leverera här. Den ska bekänna färg. Men här tror jag faktiskt att det kommer sticka rejält. Det är mycket så här småfisk på ytan här som härjar. Typ man kan fiska lite överallt, va? Ja, alltså mitten, längs kanterna, typ överallt. Ska man bara låta det ligga hela tiden eller ska man kasta ut den nu snart? Man kan låta det ligga en stund och tror man inte på det kan man kasta om och sådär. Oh, ser ni mitt flöte? Det var någon som bara sög in osten och bara spottade ut den. Han ville ha cheddar tror jag. Han tog osten. Jag visste det. Han tog osten! Hanna, du hade fisk direkt. Vi såg ja, det. Ja. Flötet bara guppade till. Tagit den. Om det var svart. Ja, de älskar din korv. Du hade fisk direkt. Jag såg också det. Men du frågan är om min kurv är kvar. Ja, men vänta lite så ser vi. Åh, oh, min. Åh, oh, Sara! Jag vet. Du har ju vad det nappar. Nej, ju. Inte nu, men jag hade ju. Vad är det här som... Nu, Hanna, du hade. Ja. Men man ska inte ta den igen. Nu, jag hade också. Nej, den släppte. Vad är det här? Vänta, den tog med ost igen, tror jag. Ja, de tog med... Om du bara äter ost här. Ja, men ska jag ta in min? Du, Sara, du har jag på. Vet. Fisken verkar ju vara här, men de vill inte riktigt bita hårt i ärtorna alltså. De är på mycket, men jag känner att nu är det dags att gå på de allvarliga grejerna. Chiliölkorv här. Alltså en hur stark ölkorv som helst, som jag nog ska hålla mig borta från, för jag hatar starkt. Du ser om fiskarna gillar riktigt kryddig korv här. Kolla min. Nu, kolla mitt flöte. Alltså det härjar. Älskar chilikorv. Nu har vi fiskat här ett tag faktiskt och det är mycket aktivitet och det är många som är på och nafsar och hugger lite grann. Men vi har faktiskt med oss lite reserv så jag tänkte prova på lite maggot. Så jag lägger min korv åt sidan så får vi se om jag får någon fisk. Nu hörni, nu ska ni få se på fisk. Visa oss nu Hanna, dra en riktigt stor någonting här direkt då. Vad som helst. Nu har jag något. Du kan dra, du har fisk på. Det tog en sekund, riktigt. Efter att jag hade slängt kastet så fick jag napp. Vad var det jag sa upp med den här nu då? Vad är det för något? Det är en pytteliten, vad heter det nu igen då? Löja. Löja? Den var jätteliten och jättegullig. Jag undrar om det är de där som har varit på liksom våra ärtor och korvar och allt möjligt. Nu tappade jag min ärta här också så jag funderar också på att bara testa en maggot för att se. Jag har ju tagit en fisk på ärta så jag vet inte. Det verkar vara hur mycket fisk här som helst så jag vet inte. Alltså gör det, det tog en sekund. Det var skitkul. Jaha, nu blev det maggotklubben här helt plötsligt Sara. Vad håller vi? Vi skulle ju fiska med livsmedel här ju. Vill du också ha en maggot? Ja, ge mig maggot. Och kolla, jag har napp. Ser ni mitt flöte? Ja. Åh, jag har fisk! Oh. Vad är det här då? Nej men... Nej. Abborr! Nej, men vad är det här? Varför får vi så grisiga för? Den här var ju helt sjukt stor! Så lika stor som du ju! Ja. Vänta. Ja, jag har också. Vänta, oj den här känns lite... Den här känns ju tyngre! Va? Den drar! Alltså, den drar ju! Vad är det här? Det är något större fisk. Den är ju tung! Kom, det är en gris, Åh, en brax! En grisbrax! Det är första braxen och den drar. Alltså braxar är starka fiskar. Och då ska vi se här. Och de är så slämmiga de här. Jag har lite skit på samtidigt här, sorry. Vad sjukt, alltså vi gjorde ett ärligt försök med våra ärtor och korvar och allting. Men så fort man tog på typ maggot, då kommer de här. Ja, de här är tokiga. Ni drar ju fisk som aldrig förr nu, vad händer? Ja, slämbraxen. Den här ska vi väl kroka av och släppa tillbaka. Sjukt kul, dagens största i alla fall. Nog med braxar och löjer nu, glöm inte av min stora abborre också. Nytt PB på borre typ, kanske inte riktigt, men jag fick fisk också. Så fort alla satte på maggot så fick vi fisk direkt och det betyder ju liksom att fiska inte med livsmedel, då kommer ni få bara napp och en mört på ärtan. Men vill ni ha mycket fisk håller jag till de bättre grejerna, maggotar. Nu hör jag det någon som prasslar med någonting här. Vad är det som försiggår här egentligen? Alltså jag blev så sjukt hungrig och jag tänker det är onödigt att det här ska gå till spillo. För fisken vill ju uppenbarligen inte ha den här osten och det stod mellan ost eller maggot. Och för mig är det ett ganska självklart val. Maggot! Du får gärna ta en maggot alltså om du vill. Hur mycket får jag? Du får en maggot i magen. Idag handlar det inte om störst fisk utan mest fiskar. Eller flest. Och jag har faktiskt fått flest. Ja, du har ju alltså den. Jag har fått en liten abborre. Du har ändå fått liksom löjor och ja, typ löjor. Ja, det är det. Så små men ändå. Där har ni svaret. Svensk husmanskost, eller jag vet inte ens om det är det, men det var i alla fall inte det bästa för att meta. Fiskarna nappade, men de vill inte riktigt äta det. Men om ni vill ha en mört, då kan ni köra på ärtor ändå. Om ni vill se mer mete tycker jag ni ska kolla på Twisten på vår franska YouTube-kanal kanalgratis.fr. Så hörs vi nästa gång, Hanna! Hej då!